Hallå allihopa. Hej, det här är Johan Glans. Jag vill hälsa er hjärtligt välkomna till Spyxet. Jag tror att jag gymnasiet. Jag åt en dålig falafel innan, så att jag... Det är lite komplicerat. Men ni är inte från Lund eller? Nej, vi är här för att hälsa på vår mormor. Yeah! Jag antar att jag skjuter den i katten. Ja. Jag vet ett ställe. Häng med. Jävlar, vad gott kaffe! Jag vet! Men varför blev du jagad då? Jag är spion på Spikens underrättelsetjänst. Jag observerade precis ett hemligt möte mellan vår rivalskola, katedral och en okänd tredje part. Jag förstår att det är mycket förvirrande för er. Men jag orkar inte berätta mer. Take it away, Dick! Tack så mycket. Året är 2019. Lund befinner sig i totalt kaos. Gymnasiesegregationen har skenat iväg fullkomligt i vad som bäst kan beskrivas som ett glorifierat gängkrig. Det hela började i mitten av 2012
Efter allt för många år av överbelastning totalt kraschade världsekonomin. Parallellt med den ekonomiska rämningen började klimatet svikta. Kraftiga översvämningar världen runt var därför ett faktum. Tack vare sitt höga läge har Lund klarat sig någorlunda undan syndafloden. Vår stora bror Malmö däremot har förgäves kämpat mot de överdådiga vattenmassorna. Dess skolor har sjunkit ner i havsdjupet. En efter en har Borgarskolan, Latinskolan och på Civitas slukats av översvämningarna. De flesta av Lunds skolor gick under i det rådande kaoset. Endast 3 gymnasieskolor lyckades hålla sig vid liv. Spiken, Katedralen och Polhem. Till en början såg man till Polhem, Lunds största gymnasieskola, för vägledning genom dessa mörka tider. Men deras ledare hade tidigare skadats i en Super Bowl-match och utan kapten förföll Polhemskolan. Relationen mellan de kvarvarande gymnasieskolorna Spiken och Katte var vid denna tid god. Rivaliteten mellan de två skolorna skulle komma att växa till förödande bredder. Gnistan som tände dynamiten var stunden då Katedralskolan blev tvunget att hugga ner sitt massiva och kära bokträd på grund av förgiftning. Under avskedsceremonin för trädet hölls ett högljutt och hetsande tal av Bruno, ordförande för Kattes elevråd och senare ledare för hela skolan. I sitt tal pekade Bruno ut Adam, Spikens elevrådsordförande och tillika nuvarande ledare, som mannen som bar ansvaret för trädets fall. Katedralskolan har vid flera tillfällen fått aggressionskrig mot Spiken, som har försvarat sig med enad styrka, och skolan står ännu kvar. Något som länge förundrat Spikens underrättelsetjänst är hur Katedral verkar ha ett outtömligt förråd av resurser och material. Man har nu funnit oroväckande bevis som pekar på att en utomstående och ännu okänd makt förser Katedralskolan med resurser och tillgångar. Wow, alltså, det låter fett intressant. Lund måste lösa den här krisen. Vem är det? Det är bara tur. Han uteligger. Ignorera honom så kommer han gå ifrån. Jag har sagt för mycket. Möt man på Spiken om en timme. Fråga efter Kajsas kakor del 2 i receptionen. Receptionisten kommer fatta. Men vänta, du sa inte vad det hette. Han kallar mig för Sherafax. Nej, inte alls. Vad händer med mormor då? Vi går till mormor sen, det här är skitkul. Vi kommer hit för att träffa henne. Du vill aldrig göra något roligt, vi vill aldrig vara spontan. Vadå? Du vet inte vad som händer sen. Kom in! Välkommen! Ja, hur gick det då? Fick ni tag på han? Lyckades ni likvidera honom? Om vi gjorde! Allt är löst! Vi dödade honom! Ja, du, jag dödade honom alltid! Nej, men! Vilka underbara nyheter! Vi kanske till och med får en belöning för det här, va? Men vad gjorde ni av kroppen då? Ja, vad gjorde ni av kroppen, frågar jag? Med kroppen? Ja, jag menar, det blir vanligtvis ett lik över, så att säga. Men det ligger väl kvar, eller? Ja. Ja. Dumpar ni inte ens liket? Alltså, det var ju inte så att vi kunde se mannen med mössan, kundvagnen. Ja, mössan, kundvagnen, vad tur är det? Det var turen som knivade honom. Va? Så ni dödade honom inte ens? Jo. Är han död överhuvudtaget då? Ja, du får definiera död. Död?
då man varken kan röra sig eller tänka. Men ni två kommer ju från Polen, så ni kan inte tänka i alla fall! Död! Nu vet ni vad död betyder! Ja, oh, han är nästan död i alla fall. Ja, oh, okej. Okay. Vadå nästan död? Han blev skadad, okej? Okay. Ja. Vi vet det i alla fall. Okej. Okay. Ja, men då är hon på sjukhuset då. Men hur vet du det? Ja, man brukar väl hamna på sjukhuset när man blir kippad på öppen gata! Här på nu, era idioter! Eva är på väg hit! Ska vi säga någon? Nej! Ni säger ingenting! Om hon frågar? Att ni ska bara sitta tysta och stilla och le! Är det förstått? Du ser riktigt bra ut. Hur är det med en lilla brownie? Det, jo då, det är bra. Ja. Så hur har det gått? Jo då, jättebra. Grabbarna här har precis avlagt en rapport, så det är bra. Och? Jag ska inte... Nej. Ja, du förstår jag bara... Det blev inte riktigt så, det blev inte riktigt som jag hade tänkt oss. Ja, spionen blev inte riktigt likviderad, utan han befinner sig troligtvis på sjukhuset med allvarliga skador och så. Så du menar att det finns en livslevande spion på sjukhuset? Ja. Som känner till allt vi har arbetat för. Mm. Okej. Vi fortsätter operationen som planerat. Jag tar hand om spionen. Bra. Han och den där jäveln som fiftade vårt träd. Fan, det där trädet var det enda som förhindrade folk från att se vilken skitskål det här egentligen är. Sa jag det där högt? Excellent. John, det här är en dum idé. Kom igen, vi drar härifrån. Vi gör det här nu. Ska vi gå till Momo sen? Okej då. Hej. Hej. Vi skulle vilja låna Kajsas kakbok del 2. Kajsas kakbok del 2? Är det till ett skolarbete eller? Nej, det är till en vän. En hemlig vän. Jag vet. Okej, så kolla om vi har det på lagret. Alltså det här är ju pinsamt. Hon tror att vi är dumma i huvudet. Nej, men vi ser vad som händer. Och han körde faktiskt ascool. Nej, inte alls. Han kallar sig själv för Shadowfax. Och det låter som ett superhjältenamn. Så det är ju faktiskt Gandalfs häst. Vet du med dem till Shadowplan då? Ja, det visade sig att vi har den på källarplan. Så om du följer med här. Alltså John, sluta. Vi ska inte följa med en främling ner i källare. Vad kan hända? Vi kan bli mördade, bli kidnappade, bli rånade, bli fritslade, bli... Ni kommer inte bli utsatta för något av detta. Följ med här. Thank you.
till Spikens underrättelsetjänst. Det är jag som är Adam. Jag... Kim. Ta det hand om nu. Ja. Hälsa familjen. Damn. Så du ska ha något annat? Ja. Jag har fått höra att ni är de sista som träffade Shadowfax. Stämmer det? Vadå, de sista? Ja, han blev ju knivad i magen. Va? Ja, av Ture då alltså. Tror mig det är inte första gången henne. Men vadå, kommer han klara sig? Ja, Shadowfax klarar sig alltid. Ja, men vad berättade Shadowfax för er då? Han pratade lite om ert lilla skolgräl och något hemligt möte han hade varit på. Skolgräl? Det är mycket större än vad ni någonsin kan förstå. Kom igen, mötet. Vad berättade Shadowfax? Han sa bara att han skulle någon annanstans och sen blev han ju tydligen knivad av... Av Tyria. Jävla osis. Nåja. Jag är jätteglad att ni är här för att ta Shadowfax plats. Vi behöver allt folk som vi kan få. Nej, alltså... Jo, visst. Vi är till tjänst. Strålande! Tycker om Leon. Det märks att du vet vad som är viktigt. Så, låt mig nu ta er på en kort rundtur på vårt fantastiska högkvarter. Välkomna till Hjärtat på organisation. Det här är all information hamnar och bearbetas. Kom, vi går vidare. Kom igen! Kim, John. Detta är Dr. Zweistein. Mycket skicklig forskare vid Lunds universitet. Han hjälper oss här på Spik. Ja. Goddag, doktor. Hallå, mannen Kim. Vill ni se min senaste uppfinning? Nej, alltså det är lugnt. Kom igen, visa dem nu. Ja, kom igen. Kom igen. Ja, skott. En låda. Vad är det? Vad gör du? Det är inte vilken låda som helst. Jag vet inte. Men jag jobbar på det. Tack så mycket, doktorn. Ah, nej, först. Kom, så går vi vidare. Här inne har vi vår sovsal. Där borta, uppför trappan till vänster, har ni mitt kontor. Och nu, sist men absolut inte minst, ska ni få era kodnamn. John, du ska vara Firefox. Och Kim, Chrome. Vad fett det är! Nu kollar vi på en PowerPoint. Varsågod och sitt ner. Tjena. Hallå. Tjena. Kim, ja. Detta är Safar. Vår främsta informatör här på Spiken. Och detta är Opera. Vår artistiska kodanalytiker. Skulle du kunna röra den vanliga PowerPointen? Det går. Ja, välkomna till Spikens underrättelsetjänst. Jag har lite ny info om spionen. Okej, är han död? Han ligger på sjukhuset, våning 4, hus B. I koma. Ska jag skicka någon för att ta hand om han? Nej, jag tar hand om det. Men skicka någon och kidnappa Adam. Och ingen från Polen. Okej, men lita på mig, Eva. Jag fixar det här, okej? Kom igen nu, grabbar! Kom här nu för fan! Kom! Okej. Kom ihåg nu, ni är inte från Polen längre, ni är från Katte, är förstått? Ja. In här nu för fan. Kom här. Eva, grabbar, kom igen nu!
Eva, Eva, här har vi Einar och Steinar. Vad tycker du? Är de bra nog eller? Ja. Ser bra ut? Bra ut. Ja. Det ska gå bäst. Bättre än bäst. Bäst, jag fattar. Vi kör på det. Men ja, du gör din grej så... Gör du din grej? Ja. Ja, super, vi säger så. Möte med en person vi ej vet vem det är. Och här är bilden på den här yttre kontakten. Och det här är allt ni behöver veta för att vara med i Spikens underrättelseorganisation. Tack så mycket, Safari. Om ni följer med mig här så ska ni få ett första fall. Om ni sätter er i rummet här så hämtar jag dokument åt er. Men alltså, vad är det här för smeknamn vi har fått? Firefox och Google Chrome. Det är hur nördigt som helst. I så fall borde det finnas någon som heter Explorer. Fuck, töntigt. Ja, men Kim, eller jag menar Chrome, kom igen nu. Jag heter faktiskt Chrome. Nej, alltså nu orkar inte jag det här. Vi ska vara som mormor typ nu. Detta är bara fett överdrivet. Du vet att mormor blir orolig och ledsen om vi kommer för sent. Och den där Adam verkar lite crazy. Alltså helt precis, någonting kommer hända hos mormor. Hon kommer bara berätta om när hon var liten och kommer vi käka hennes äckliga kakor och hennes äckliga kaffe. Adam verkar stöttskärn. Vad vet du om det? Vadå då? Alltså seriöst, vad är det här för uppgift? Ser inte du vad de håller på med? Du är bara en i mängden för dem. Du tror att det är så himla viktigt och att de verkligen bryr sig om dig. Och jag orkar inte ta hand om dig igen och trösta dig. Bara för att du blir utnyttjad gång på gång för att du är så himla dum och naiv. Ja men skit i det då, ha så jävla kul! Shadowfax och Dick, du blev anklagad. Vem tror du gjorde det då? Ja du, själv så tror jag ju att det var Polens marodärer som i sin ilska förgiftade katedralträdet efter förlusten i Super Bowl. Dåliga förlorare som de är. Vi har ett klipp på när de attackerar katedral med vattenballonger. Vi har väl också träd här på Spiken. Det var väl katter och Spiken mot Polen med den matchen, eller? Jo, vad du rätt i. För det första så delar vi och Polen ett gemensamt hat mot alla stekare. Bryr vi oss här på Spiken inte så mycket om vårt trädfält. För katteleverna.
trädet var lite som en relik för dem. Att det fälldes var ett hårt slag. Känner du dem? Kolla på dem. De är katedraler. Jag får prata med Bruno från katedral. Mm. Ensam. Du får gå härifrån. Okej. Okay. Oh, men hej Adam. Här sitter du frisk och kry och ringer mig. Det var ju trevligt. Nu har det gått för långt. Skicka kidnappare till vår skola. Anfalls på detta sätt. Ja, men du får... Lägg av! Jag vet att det var du, din fegis. Ja, men du då! Det var du som började! Du viftade vårt träd, ditt svin! Nu är du tyst och lyssna på mig. Jag är trött på det här tramset. Jag har försökt förhandla med er. Jag har försökt undvika öppet krig. Men nu har det gått för långt. Vill du mig något, Bruno, så kommer du ut ur din borg. Möter mig och min skola, öga mot öga. För detta måste få ett slut. Hotar du mig? Jag hotar inte dig. Jag hotar hela din skola. Tror du att du skrämmer oss eller? Va? Du och ditt sussepakt i skola har ingenting som kan hota oss i överklassen. Men om du nu vill försöka, Adam, så möts vi imorgon på Stortorget när solens första strålar träffar Lund. Men jag råder att avstå, Adam. Ni är chanslösa. Vi må vara färre än er. Vi har någonting mer att kämpa för än dagsvaks och utekvälla på båten. Varför kämpa när man redan har allt? Har man inte något att kämpa för är livet inte värt att leva. Gay! Vad roligt att se dig. Detsamma. Men vad har du lille Putte? Han kanske kommer sen. Har det hänt någonting eller har ni bråkat eller?
Nej, alltså, det är en lång historia. Ja, men jag alltid. Men kom in, nu ska vi väl ta en kopp te. Eller, varsågod, kom. Ja, Kim, vad var det nu? Du hade på hjärtat och ville prata om. Alltså, allt har förändrats så mycket. Det började nog egentligen när vi kom till Lund och så blev vi påspringna av en kille som kallade sig själv för Shadowfax. Och sen så berättade han massa konstiga saker. Och sen blev han tydligen knivad i magen och så var vi på spiken och så träffade vi Adam och han berättade massa saker. Och jag tyckte allting var så konstigt och töntigt, som att de var speciella med sina kodnamn och som vi fick till exempel Firefox och Google Chrome. Alltså jag menar, allt är så annorlunda. Folk är så självupptagna. Ja, det är märkligt. Det är det. Förr var Lund en liten, gemytlig stad. Där vi nästan alla kände alla. Och vi hjälpte varandra och man gick ut på långpromenader tillsammans. Och ja, det var helt annorlunda då, ja. Men jag tänkte på en annan sak. Du pratade med mig om Shadowfax. Skulle inte det vara trevligt att... om du gick upp och hälsade på honom? Varför skulle jag göra det? Ja, men du pratar ju själv om mig, självupptagen av folk och så. Jag tycker det skulle vara jättefint gest. För det är inte så roligt att vara ensam. Det är det inte. Men mormor, du har ju mig. Mm, tack. Så jag börjar bli jättetrött. Är det okej om jag går och lägger mig? Ja, det förstår jag. Gör det. Tack. Han verkar ju stört skön. Vad vet du om det? Vadå? Ja, men. Vad är det här för uppgift? Ser du inte vad de håller på med? Du är bara en i mängden för dem. Du tror det är så himla viktigt att de verkligen bryr sig om dig. Jag får aldrig ta hand om dig och trösta dig igen bara för att du blir utnyttjad gång på gång för att du är så himla dum och naiv. Shit, jag måste till sjukhuset. Kommer det ta lång tid? Ska jag stanna här eller ska jag köra ett varv till? Nej, det ska inte ta så lång tid. Jag ska bara döda honom. Under tiden kommer skolan att förgöra varandra. Och min slutgiltiga plan kommer gå i verket. Natti. Det är du! Vad fan håller du
på med? Vad gör du här? Jag jobbar ju här. Men vad är det här? Procivitas. Det är den där snobbskolan i Malmö. Varför skulle de... Okej, så hela Malmö är översvämmat och därför vill Procivitas flytta sina anläggningar till Lund. Men varför? Eftersom att deras skola håller på att försvinna ut i havet. Men varför kontaktade de Katedralskolan? För att de visste att de skulle vara lätta att manipulera om de erbjöd pengar. Procivitas försöker göra hela Lund till en enda stor snobbskola. Oh my god. Vad är det att skolorna tar ut varandra? De kom inte överens med varandra. De ville strida på stortorget dagklockan nu. John. Gå till stortorget så stannar jag här med mig själv. Okej. Okay. Oh, my God. Jag har blivit grundlurad och förförd av Eva. Och hela vår stad har kämpat på falska grunder. Vi har varit så blinda av hat att vi inte insett hur dumma vi själva är. Fan vad dumma vi är. Ja, det har ni verkligen varit. Ja, det är vi. Men vi har också gjort fel. Krig är så lätt att föra när man inte förstår varandra. Bara för att vi är annorlunda ska vi inte leva separat. Inte leva i oharmoni och oförstånd. Det är när vi ser uppskattade, bra och unika i varandras skillnader som vi verkligen växer som människor. Som vi kan stå tillsammans för något mer än varandra. Mer än triviala missförstånd och materiella ting. Denna staden byggdes upp genom kunskap, värme och förstånd. Nu är det vår tur att föra vidare det förståndet och på nytt bygga upp det som fallit i oförståndets dimma. Great! La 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 la.